One long. Where? Slutar alltså han tur. Stopp mitt vänster, man har det. Vi hade samma tanke. Va? Vi flashade i båda två samma. Yes. En lång. Två lång. Jag smakar kort åt dig, Anna. Ja. Kan du gå igenom om du vill? En död monster. Fett. Bra. En hoppar. Jag råkar ner direkt. Två. Tre. Okej, okay, ge mig mitt fucking ace alltså, jag ska pippa alla alltså. Hurra alltså! Snyggt, Maggi. Vänta. Då är det Maggi. Lugnt. Oh, pushat mitt, långt. Han är bara digarna satt, på den här sten. Daniel, jag kan dasha bort honom. Ja, gör det. Dasha nu. Jag kan hålla långt för dig, Maggi.